Hej och välkommen. Det här är Nick Agrian. Jag har tänkt att jag skulle lösa alla uppgifter i matematik 1A, exempelprov som finns på nätet. Så jag kan titta på de uppgifterna och sen titta på genomgångarna om ni behöver det. Ja, så jag börjar från uppgift nummer 1 och sen hela vägen till uppgift 26. Så häng med! Vi ska börja med uppgift nummer 1 nu då. Hur stor andel av figuren är skuggad? Står där. Ni tänker kanske så här, att för att få hur stor andel är skuggad så ni måste göra att de ska vara likadana, lika stora allihopa. Så ni tänker nu då att vi har ju den här är lika stor allihopa nu. Så hur är vi? Då har vi 2 av 6. Men ni kan inte skriva 2/6. Varför det? Därför ni måste förenkla. Varje gång ni svarar på blockform, så måste ni skriva i enklaste form så man kan dividera båda täljaren och nämnaren med 2, så har vi 1/3.